titta så det ser ut här. Vad är detta för någonting? Massa medikamenter och saker. Vad är det här? Vad är det här till exempel? Anabola steroider. Heter det så du? Anabola steroider. Kan du inte prata svenska så folk förstår vad du säger? Vad är det? Detta fastän det är alltså, det är viktiga vitaminer, ja. Livsviktiga hormoner och andra styrkestärkande komponenter. Och allt detta får plats i den här lilla pillerburken. Ja, ett par sådana fastän, musklerna de sväller som ballonger, vet du. Vad var det här? Det var ju såna här anabola steroider, ja, såna där. Vad var det här uppe så? Ett par piller utav det här och det sväller som ballonger. Du kan få låna en av mina rack. Nu! 160-10, 160-11, 160-12, 160-13, 160-14. Ett enda steg närmare, Hebbe. Och jag kastar skistånga i huvudet på dig. Var har du fått dina krafter ifrån? Va? Har du käkat upp mina anabola steroider? Håll kroppen frisk! Ät mera fisk! 160-11, 160...